Håkan Berggren, tankecoaching. Idag ska du få en jätteeffektiv och väldigt enkel metod för att få attraktionslagen att fungera ännu bättre. Den fungerar hela tiden, men det här är ett sätt att du kan börja kontrollera så att du får mer av det du vill ha i livet. Och det handlar om fokus. Fokus kan man ju förklara utifrån energinivå. Då hamnar vi lite djupare, men man kan även förklara det på en högre, tydligare nivå. Enklare nivå. Och om vi tar som exempel att du har haft ett och samma bilmärke under väldigt många år. Och du bestämmer dig för att från och med nu så vill jag byta bilmärke. Jag vill ha en BMW. Och så bestämmer du för att köpa en BMW. Helt plötsligt kommer du att se BMW-bilar överallt. Innan så såg du dem inte. Så att när du förändrade fokus till BMW så dök bilarna upp. Och så här fungerar livet i stort. Så att vi tänker normalt inte på vad vi tänker. Och därför vet vi inte vart vi har vårt fokus. För att det är vår automatik som styr vad vi tänker på. Och börjar vi ändra vart vi har vårt automatiska fokus, då ändras livet. Det här är någonting som vi brukar utbilda i kurser. Vi pratar alltid om det på föreläsningar. Men du ska få en jätteenkel metod just nu som gör att om du gör den, så kommer du att börja träna upp ditt fokus och få mycket mer av det du vill i livet. Och vill du veta vart du har ditt fokus idag, så är det bara att se vad som händer i ditt liv. Vad det är som är din största upplevelse. Om du tycker att allt går lätt eller om du har problem. Eller oavsett vad det är, så är det där du har ditt automatiska fokus. Tekniken går till så här att du tar ett djupt andetag in. Och så andas du ut 2-5 sekunder. Och så släpper du alla tankar. Och så funderar du. Tänkte jag på det jag vill ha mer av? Eller tänkte jag på det jag vill ha mindre av? Om du tänkte på sånt som du vill ha mindre av i ditt liv, då ska du byta fokus medvetet. Och om du gör den här övningen varje timme, varje halvtimme under några veckor, då har du dresserat ditt sinne att vara på det du vill ha mer av i livet. Att fokusera på det du vill ha mer av i livet. Och vad är det som händer i livet då? Eftersom att det vi fokuserar på växer i vårt liv. Jätteenkel övning. Börja gör den. Den fungerar. Vi har alltid den här med på kurser. Och vi vet att den funkar. Vi använder den själv. Vi lär ut den till andra. Vi får respons på att den fungerar. Prova du med. Ett jätteeffektivt sätt att börja styra attraktionslagen. Det kommer mera tips och meditationer och tankar framöver. Så att håll koll på den här kanalen. Tankecoachen på YouTube. Vi hörs mera. Ha det bra. Hej då.